ljuset bjuder. Arthur! Du ska se hur han behandlar henne tvåan. Hon förtjänar en prins, inte ett kräk som han. Han är skam för hela tandläkarkåren. Gäd mig. Tvåan, du pratade. Du öppnar ditt stora gap. Gäd mig, Seymour. Ge mig mat. Jag går och köper något direkt. Det måste vara blodet. Tvåan, det är ju äckligt. Och det måste vara pär. Men jag vill inte höra det här. Göd mig. Måste det vara mänskligt? Göd mig. Måste det vara mitt? Göd mig. Men vad ska jag få tag i det då? Göd mig, Seymour. Det är gott med blod. Kom och göd mig och göd mig, Seymour. Göd mig mitt blod. Göd mig mat nu, Seymour. Torka bort allt ditt smink. Om jag fann en man, borde jag allt han bad om. Var han än är, så finns jag där. En dag kom Simon. Han står här bredvid mig. Han ger
erbjuder lycka och makt. Kärlek, pengar och inga problem. Hör dig på vad det säger, matar du mig. Så här är Audrey 2. Vill dig till middag få. Sök nu skydd eller ställ upp och slåss. Om vi tvekar så dödar de oss. Om ni kämpar så har vi en chans. Hör dig på vad den säger. Lyssna i vad den säger dig. Hör dig på vad den säger. Matar den dig. Vad som än händer. Matar den Tjena morsan, läget? Det är väl som vanligt, mellan Venus och Mars. Ja, ja, men jag menar allmänt tillståndet. Jaha, ja, jo, nej, det är inte... Nu försvann han. Så gör de jämt, karar. Ja, men hur är det nu då? Ja, inget vidare faktiskt. Jaså, men du som alltid varit så pigg, ända sedan Big Bang. Big Bang! Han har inte riktigt fattat det där. Han är lite snurrig, har han alltid varit, så länge jag har känt honom. Ja, men nu får du ta och gaska upp det lite, ha? Men du har väl ett problem med magman, som du hade när du var ung. Då hade du jämt dina utbrott. Ja, tack, vet jag den tiden. Då hade man annat att djura. Mm. Ja, det var för väl det. Ja, inte var man så här rund heller. Nej, platt och fin. Nej, du hade rätt så fett. Du levde ju på krita då ju. Mycket kosmiskt. Hade det inte varit för den där Copernicus så hade jag nog fortfarande varit platt. Ja, men vadå, titta på dig, rund och god. Titta på dina vackra kullar och heta oceaner. Känner du inte hettan i Golfströmmen? Jag menar, vad är problemet egentligen, ha? Ja, jo, i och för sig allt det där, men jag tror att jag... Nu försvann han igen. Men vad är problemet, va? Jo, men jag tror att jag har kommit in i klimateriet. Först då får jag frossa och sen svettas jag ymnigt. Hela Nordkalotten håller på att rinna ut i havet. Det känns som flod, fast det är ebb. Jaså, har vattnet gått? Du har väl inte råkat ut för en oönskad gravitation, eller? Nej, för jag har inte varit nära en karl sedan Mars. Vänta lite, jag måste bara... Vad månne detta bliva nu då? Jösses! Vad var det där för något? Ja, hur blev jordskalv i Fittja? Du? Mm. Jag har funderat på en grej. Okej. Visst finns det en dragning mellan oss? Det är nog du som är dragen. Nej, men vi attraherar varandra ju. Känner du inte G-krafterna, va? Ha, gör du inte det? Eller? Håll dig på banan! Det är väl typiskt. Så fort man försöker prata det minsta lilla allvar med den där, så blir han sådär full! Full och god! Vi tar väl en runda till, va? Gör det, tycker jag. Ibland är han bara för mycket. Jag tycker bättre om honom när han är halv. Men du,
Nu ska du tro att du är den enda i universum som har sina problem. Jag har faktiskt också mina mörka stunder. Luna dig lite. Vad menar du? Ja, men vadå? Titta på dig! Full av liv! Det kryllar ju överallt! Men här har ingen varit sedan 70-talet. Och jag menar, jag har ingen Apollo-allergi. Så varför kommer ingen här längre då? Vet du vad? Du ska vara glad att du slipper dem. Åh, du anar inte vad de bara irriterar mig. Ja, men så ta och skicka hit några då. Jag har gott om plats för såna där solsökande. Men det kan väl inte vara någon vidare atmosfär hos dig med all alkohol? Ska du säga, du är full med ozonhål ju. Ja. Det är precis det jag säger. De här krypen, de bara tär på mig. Jag får ingen luft med dig. Men luft, det har du väl ändå aldrig haft? Kan du inte lyssna på mig istället? För jag menar allvar med de här krypen och så bara kommer de så duket. Kan du inte så stilla någon gång? Du, det ligger inte riktigt i min natur. Jag är alltid på väg någonstans, ja. De tar mina resurser! De utnyttjar min kropp! Ja, det är en himla kropp du har faktiskt. Ja, det är det. Men de tar mig både fram och bak och jag vet inte riktigt vad som känns värst. Mellanöstern eller Iran? Ja, men du har ju gnällt sedan dinosauriernas tid. Men du, kom du ihåg vilket utbrott du fick då? Varför inte göra ett sånt igen så blir du av med dem? Eller hur? Ingenting är längre som förut. Alla mina tillgångar är slut. Alla kryp som sliter på min kropp. Nu får det bli ett stopp. De har tagit all min olja på ett raffinerat sätt. Och på tillgångar av malm och skog de också har satt sprätt. De har skövlat mina skogar på all fisk de haft kalas. Och som restprodukt av detta har det blivit växthusgas. Tjena, morsan. Åh nej. En ny måne. Nu börjar de om igen. Nej, jag orkar inte med det här längre. Nu skiter jag i det här. Nu får de här krypen inte någon annan planet att bo på. Nej. Snurra min jord. Du får inte ge dig. Du är lika vacker ännu. Snurra min jord. Du finns ingen annan. Du är ju min mamma ännu. Hello, baby, you call, I can't hear a thing. I have gotten a service in the club, you say. What did you see? Are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear you, I'm kind of busy. Stop calling.